Så att systrarna Hedlunds pappa har jag spelat mycket med. Och de dök upp, känner man sig sådär oerhört gammal, i början av karriären som ljudmänniska, då dök de där upp lite grann uppe i Hälsingland. Jag är hälsing. Jag också, vi är liksom från konkurrentsidan. Jag är från Söderhamn och de utanför Bollnäs. Min bästa kompis, hon bor i Knisselbo, eller bodde i Knisselbo, så jag har varit mycket i era trakter där. Så att, och så, det var dem, er känner jag ju sen förr. Den enda kopplingen jag har till Andreas fantastiska gitarrist är att alltså Yngve Malmstens sångare, Göran Edman, kom ju från Söderhamn. Vi är uppväxta ihop och spelade mycket ihop för den tiden i Söderhamn. Det fanns en liten koppling där. Och sen så vill jag bara säga att jag sjunger en gång om år. Alltså sjunger jag alltid när det är fullsatt. Det är, så jobbar jag. Det är lite mer än vad man kan säga om exempel Jocke. Ja. Så ska vi bestämma hur ska vi göra då? Ja, men då tycker jag vi kör hela formen. Ja, då vet vi. Frostträd som skimrar utanför, andedräkten som en rök, gamla sånger i en djurvänlig kör, och doft i grytan i vårt kök. Och vi tror att traditionerna från år till år, och tomta och sånt där, skapar barnslig förväntan som står och skiner mitt i vintern här. Man lackar in ett stort paket och alla har sin egen lilla hemlighet. Det doftar hyacint och apelsin. Din glädje vinner plats med ens och blir din. Till alla barn från 1 till 92 som tycker allt där är kul, vill jag, fast den orden är slitna, ändå bara säga god jul. Yeah.
fast en ordet är slitna ändå. Bara säga